This truck has been help started, probably because of low on fuel and probably also because there is dirt in the bottom of the diesel tank. Det här fordonet har alltså blivit hjälpstartat, troligtvis på grund av att det är skit i dieseln och att det var väldigt lågt på bränsle. Däremot så lämnar vi det att undersöka för köpare. Motorn startar, den är något småstartad. Vi kommer att testa senare om den startar igen utan att vi behöver handpumpa och fylla på med bränsle, men just nu går den bra.